Och ekipagen kommer då här, är på väg ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i kvällens fjärde lopp. Invändigt så är det nummer ett Casca Bella. Utvändigt två Garden Leave som är på väg att köra sig till täten. Snabbt utifrån kommer nummer sex Got Swagger. Två Garden Leave tar över ledningen ifrån ett Casca Bella. Får nummer sex Got Swagger snett på sin utsida. Sedan är det tre Global Chit Chat i andra spår som tvåa. På väg fram i spåren med favoriten 7 Ultraviolett. Och Ultraviolett är på väg att landa utvändigt ledande två Garden Leave som har kommit ur den första svängen. Längre ner så är det nummer fyra Evas Yankee i andra spår som tredje häst. Vi kommer till 500 meter på beskedliga kilometertiden 1.12,2. Sedan 10 Excellent Torkdal som sista häst i andra spår. Näst sist invändigt 9 Way to Cashflow. Där bakom så avslutar 5 Golden Rain på innen. Men just nu så är det Peter Untersteiner som styr och ställer tillsammans med två Garden Leave. Tillsammans med Andra Eklund och 7 Ultraviolett på sin utsida. Upp här då till den första kilometern, två Garden Leave. Kommer upp och passera 1000 meter. Har gjort det på 1.14,8. Och varvet kvar till mål tillsammans med 7 Ultraviolett på sin utsida. Andra par 1 Casca Bella invändigt. 3 Global Chit Chat har ett Casca Bella på sin utsida. Tredje par utvändigt för 4 Evas Yankee har där invändigt om sig 6 Got Swagger. Sedan är det 9 Way to Cashflow i par med utvändiga 10 Excellent Torkdal. Från sista position provar då Flemming Jensen 5 Golden Rain. Upp till 1500 meter. På kilometer tiden är 13,7. Bara halvvarvet hem nu för två Garden Leave som får sträcka ut fram i täten. Upp, vaktar på utsidan, gör 7 Ultraviolett. Mitt i slutsvängen så kommer attacken också ifrån nummer 4 Evas Yankee som drar tåget först i spåren. Då sticker två Garden Leave, lämna ett Casca Bella och 7 Ultraviolett. En bra bit bakom sig in på upploppet så har nummer 2 Garden Leave stuckit. Två Garden Leave har en mycket, mycket klar ledning inne på upploppet jagad av nummer 7 Ultraviolett. Där bakom ett Casca Bella, men 100 meter ifrån mål så är det, ser ut att vara klart här invändigt för två Garden Leave. Även om 7 Ultraviolett håller bra så blir det nummer 2 Garden Leave och Peter Untersteiner. Jag spelar 10 000. Ja, men den kan inte jättemycket.